Vad var det du gjorde? Bakom den här tjejen bara. Vad har du för problem alltså? Pimpvägen! Så pimpen fan. Jesus! Göm oss i skogen! Kom igen! Och jag tycker jag med någon. Checka det här då! Vänta då! Jag kan snurra! Men inte sätter den här på repeat på något jävla sätt. Replay? Repeat. Jaha, Nej. repeat. Kom inte. Nej. Vilken otur. Boring. Lilla svartluvan Camilla. Jag skrev en bättre så. Varan. Va? Ska du strippa så får du fan. Nej! Var det där du sa? Nej! Det där du sa? Du kommer strypa oss när vi får höra våran som vi ska på svenskan.